och skulle dansa vanlig foxtrot, men han kom närmare och närmare och till slut så stirrade han verkligen i ögonen på mig. Så här är han. Jag tänkte, är han lärsynte? Det går slant dansa som en pigg gnufs. Och så skulle vi stå hela den här dansen. Och sen till slut så sa jag nu, så här inte gnufsa, ser du gubben lille sönde. Och gick han. Och resten av kvällen så såg jag ingenting, för mina glasögon, de var fullständigt igenimmata utav hans svett. Jag kände någon. Jag tänkte jag skulle komma dit och stå, att vi är ju för gräshör. Och där har vi lite problem med kyrkoklockorna. För de ska ringa i kyrkoklockorna så tidigt på sommarmörna, typ klockan 8. Och då kanske en del folk ligger och söver, och då vill ju inte de att kyrkoklockorna. Alltså det var inga mer till det här. Men det ändras inte, se för att kyrkoklockorna ringer klockan 8, så sa jag ringa klockan 8. Så vi fångar lite om det, tycker jag. Come on.
47 in 47 in 47
Jones.